Alldeles strax ska vi avgöra dagens åttonde löpning, V75, avdelning 5, tillika klass 2-finalen. Vi har 12 stycken ekipage med 100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet, körning om positionerna mellan hästar 2 Ellen och Lover, längre ut i banan 6 Tornado Sund. Där invändigt finns ett Ted Sendeman, 3 Eurostar och Crown mellan hästar, kvar i spåren 6 Tornado Sund. Ett Ted Sendeman leder på utsidan, 3 Eurostar och Crown. Då är det 3 diskvalificerad nummer 10 Flowers Victory, Per Nordström. 3 Eurostar och Crown övertar från ett Ted Sendeman. Vi kommer upp till 500 meters passeringen. Halvvarvet passerar vi på en 10,6. Som första häst i andra spår 6 Tornado Sund. Har i sin rygg 4 Unbeatable T-Light på gång då via tredje spår nummer 12 Creston. 3 Eurostar och Crown får nu 12 Creston på utsidan i rygg på ledaren. Där finns ett Ted Sendeman. Sedan har vi andra spår 6 Tornado Sund, 4 Unbeatable T-Light invändigt som 3a 2 Ellen All Over. 3 Eurostar och Crown kommer upp till 1000 meters passeringen. Vi travar varvet på kilometertiden 13,7. Tittar vi längre ner i fältet som 4 i andra spår 7 Galne med invändigt 11 Indian Shadow. 50 inner för 5 Jam Packed från kön stöter 7 Galne med. Med i Dennis rygg 9 Beckford Breeze avslutar det hela, det gör 8 Jean Tierney. De har 800 meter till mål, alldeles strax går vi ut på den bortre långsidan med 3 Jury i täten, 12 Creston på utsidan, 1 Ted Sendeman i rygg på ledaren, vidare i tredje spår nummer 7 Galne med, som 2 i andra spår 6 Tornado Sund. Men det är 3 Eurostar och Crown, längden till utvändige 12 Creston, 1 Ted Sendeman invändigt, kvar i spåren 7 Galne med. Vi har dem här inne i slutsvängen, 400 meter till linjen, det är 3 Eurostar och Crown som har kommandot. Där utvändigt försöker 12 Creston invändigt, 1 Ted Sendeman ut i fjärde spår för angrepp nummer 9 Beckford Breeze. En längre ut i banan, 4 Unbeatable T-Light, 3 Eurostar och Crown leder. Men de närmar sig. Långt ut i banan kommer 4 Unbeatable T-Light. Det är fortsatt 3 Eurostar och Crown som har ett par längder till 4 Unbeatable T-Light. Vi närmar oss mållinjen. 3 Eurostar och Crown.